Hur långt ifrån farsan bor du? Nej, inte så långt. Ja, det är ju någon mail kanske. Kom igen. Det här är Fredrikssons slott, så jag kan säga så här: om inte den här slotten slår nu Fredriksson, så kan du räkna med en jävla sak, och då är det inte hästlängder och karameller som gäller längre. Nej, Fredriksson, det här ser inte bra ut alltså. Ja, kom igen nu för fan Fredriksson. Den här är Fredrikssons, den här. Han ska ta på sig den här. Ja, jag kan säga så här, exakt Fredriksson. Du swishar om inte det här är plus då. Direkt. Här är ju sån jävla minus. Kom igen nu, snälla. Jo! Fredriksson. Jävla savior! Ja, men jag kan inte hämta dem nu. Fan, klockan är för fan 22.37. Han kan vara i förrådet, man kan ha. Hörde att Jacky ska blogga i Askersund och kolla på träsort. Ja, det kan jag tänka, men det låter som hans content. Ja, Fredriksson, han löser det. Nej. Men, alltså, allvarligt, börja för fan inte larva det nu. Börja inte larva det. Ja, då börjar inte larva det nu. Ja, jag trodde det skulle vara stort. Jag var nära på att sätta mig själv i halsen. Jaha då. Ja, det är möjligt faktiskt, Alibaba. Det är faktiskt riktigt jävla möjligt. Vad är det här? Vad är det här? Nej, det är fan inte sant alltså. Nej, det är fan inte sant alltså. Det är fan inte sant. Nej, det finns ingen flyt längre. Fan! Nej, den är inte huge. Den är inte huge. Fyra, ja, men gick ju plus kanske man gjorde, men det spelar ingen roll för liksom. Vi hade ju världens potential där, vi hade 20 spins. Kolla, och bara döda spins med. Ja, jag vet, det är helt sinnessjukt alltså. Ja, skönt, vi har ju spräckt den här trumhinnan i alla fall, att folk bara, det är riggat, RTP är på hans sida, han vinner jämt. Ja, vi kommer slå en stol på den här jäveln. Sitt ner i båten och för fan din jävla, ditt jävla älgkadaver. Köp för 9 papper nu. Ja, vi fick 12 free spins nu. Den är bra. Aj! Så vad i helvete! Pissa det jävla, fuck jävla pisslott alltså. Och det kan säga så här, blir ingen förändring kan säga det. Det är så jävla dåligt, jag spyr. Alltså allvarligt, jag spyr rakt ut. Jag spyr ta mig fan rakt ut alltså. Det kan inte vara möjligt att det kan gå så här jävla dåligt. Inte idag igen. Huge! Fy fan. Ja, men det är faktiskt rätt kul att det är så här ändå. För det lär mig att acceptera att ibland går det inte alltid i vägen. Den här kan man få. Nu ska vi få den här. Vet om ni som inte har spelat den här. Kotalaloyaloin! Den här kan vara riktigt fet. Kotalaloinaloin. Man heter något jävla djur. Går det någonsin vägen? Nej, det har ju gått jävligt bra. Det har ju gått fruktansvärt bra. Kanske inte idag då. Ja, vi ska köra en wisdom med. Så jag provar lite spins på den här bara. Ja, katalalul. Vad är det för jävla döda spins, din jävla älgnacke? Alltså, det är fan helt otroligt. Ja, Alibaba hälsar. Ja, hon hälsar tillbaka. Nej, jag vill faktiskt inte ha tid. Jag vill slå sönder min dator just nu. Abyss! Jag försöker bli rik här. Att vi ska ha ett bra, att vi ska slippa tänka på saker och ting. Men det verkar gå käpprätt åt helvete. Det blir skällning i marken istället.
Ja, men vi har redan kört Fire Portals. What's getting in my brain? Har du varit i Nikukuaga någon gång? Nej, det har jag faktiskt inte varit. Vad är det för ställe? Är det något bra ställe? Fredag imorgon, gänget. Ja, det är bra, Fredriksson. Jag vet exakt vad du ska göra imorgon. Nej, Yusifrut har faktiskt inte kört. Jag ska prova en Wisdom av Athena först nu, tänkte jag. Kan vi bara snälla få en skön jävla bonus. Blir det upp och svetsa imorgon vid 07 om det fortsätter sen? Nej, så illa är det inte. Jag klarar mig ett tag till. Ja, får jag hoppas att det inte fortsätter för lång tid bara. Den här knatteslotten, kan jag tro att det är en 10-åring som har gjort den här jävla slotten, för helvete. Ja, Wisdom nu. Nej, man kommer inte dra in 150k plus på den här. Jag ska till skidbacken i Trosa helgen. Kom dit. Kommer jag säkert få frispill på den här slotten. Vad fyra man ska då? Vi ska inte köpa för 1000 där, kan jag säga. Kom igen nu. Den här behöver vi tvätta rent nu. Vi köper för 4-8. Kom igen nu. Alltså, det här är sista hoppet typ. Tack för ikväll, Krippa. Ja, vi ses imorgon, Maria. Ha det toppen. Riktigt kul att du är här. Vi ska möta upp Rask imorgon i skidbacken. Alltså, du kan den här jävla slotten hålla på och larva sig med. Det fattas ju bara där. Jan är på väg från Frankrike. Ja, den. Det är när ska den här sidan sluta laga just nu då? Så, jag kommer igen nu. Och blåser på Futurespin. Ja, det ska vi prova. Alltså, nu är det riktigt. Alltså, det har betalt så jävla dåligt idag alltså. Och så här var det. Nu är det första gången. Det är första gången nu. Jag tror också jag börjar faktiskt känna på liksom att nu så jag. Öka upp nu för helvete, mer gånger. Gånger 100 nu. Nej, fan, det är sant. Alltså, 400 spänn alltså. Jag kan ju, alltså, allvarligt talat, jag börjar tro att det är sönderriggat här nu. Nu då, gånger 20 för helvete nu, ja. Bra, kom igen nu. Ja då, fyll på nu för helvete. Hjälm nu, riddarutrustning. 1000 spänn bara. Nej, det är fan inte sant alltså. Vi behöver 20 000 minst nu. Den här kan vara huge. HG, HUAG. Huge. Vi behöver premium nu. Nej, det är sidan som är lite laggig. Kolla här. Alltså, allvarligt talat, gubben. Snacka till internet. Det är ungefär som att säga att jag bara har en klocka. Snacka till internet, gubben. Alltså, det är topp. Det är, ibland kan det vara, det är lite internetproblem här bara för dem. Alltså, 50, vi fick tillbaka ändå. Kommer vi börja med mer huge nu? Kom igen nu. En till. Kom igen nu. Nu är vi här. Jag är, alltså, så här är det. Jag har bredbandskollen uppe direkt. Så fort det blir något snack eller någonting, då är det bara full jävla hummer på det här. Kom igen nu för fan. Vi behöver tidig gånger nu. Var fan är Mellberg? Lilla jävla pissiga. Jo, jag vet det, men jag tar alltid fram den direkt. Det är skitkul. Kom igen nu för fan. Kasta fram. Nu då, mantel. Vi har inte fått en enda fucking jävla gånger än. Ja, men det är bra. Det är ja, nu då. Den här är huge. Den här kan bli huvag... Okej, kasino då. Vilken jävla dag vi har haft idag. Vi fick gånger 8. Ja. Så här funkar inte så, Fredriksson, tyvärr. Tåget har gått nu. Det måste vara ordning på torpet. Men vi har där gånger 59. Du, den här kanske vi kan klättra lite vidare på. Jo, nu så. Kanske. Ja då, kom igen. Fyll på. Tveka inte. Jaha, nu då. Tveka för helvete inte. Fyll på båset där uppe nu. Decent. Fick tillbaka lite. Ja, det kan alltid smälla på sista.
vi tar en liten te på den här. Jag känner liksom att den här kan leverera. Vi behöver bara få upp mycket gånger direkt. Och vi behöver en Huva G. Alltså just nu behöver vi en Huva G. Jag fattar inte vad som händer i början. Det är just det som är mig lite orolig för. Har varit på. Yes, jag har fått en maxwin på 2,5 miljon. Så det är den vi sitter och hoppar på nu. Gånger 5 kom nu alltså. Nu behöver vi absolut en förändring. Alltså allvarligt talat, jag kan ju bara tro att det är någon som har gått in med en kvarts mil och verkligen tömt kasinot. Det kan jag säga så här, det kan jag vara riktigt ärlig med. Det är ju inte jag. 236 kronor här. Fy fan, det går bra nu. Nu så. 32 riksdaler inne, nu kommer det. Ja, är Fredriksson, är det du som har suttit och spelat på Strandgatan nu och njutit? Ja, den här lämnar vi nu. Ja, kan han ha varit det? Ja, det är därför han sitter och dricker bärs nu då. Ja, jag vet Fredriksson. Jag är profit, du kan säga. Men jag vet inte fan om vi kommer vara profit så jävla länge till. Fan, idag har det gått push. Vi försöker spinna inne på den. Ja, det är riktigt jävla skönt. Slipper man vara rädd för att pengarna försvinner. Det är jag jävligt tacksam för faktiskt. Kan vi få 3 stycken såna här jävlar nu så kör vi sen. Vad ska ni göra imorgon? Har ni något planerat eller blir det bara vara hemma och rulla tumme? Öl, fan vad fint. Kaffepengarna är slutspelat. 90 000 snart vi spelar bort idag, Krille, som fan. Den är inte rolig då. Grodjakten, tvätttid. Fredriksson, det var din jävla tvätttid alltså. Alltså inget slott, inte en enda slott fungerar. Nu, ja! Nu. Alltså nu kom vi in på förändringen. Förändringen är här nu. Nu är förändringen här. Tror jag, höjna var stökig och börjar tänka på liv. Ja, jag vet, det är för jävligt. Då börjar man tänka ordentligt. Då är det helt kört, känka sig. Det gäller att tänka fokus här. Förändring nu för helvete. Det kan inte vara något annat. Nej, det kan absolut inte vara något annat än förändring. Jag kan lägga handen på hjärtat och säga så här. Jag ser inget annat än en sjuk förändring. Oh. Det är riktigt illa. Men jag ska klä ut mig till sjuksköterska imorgon och gå bus eller godis. Är det inte någon som öppnar dörren så kommer jag bryta upp dörren. Ja, jag blir vidare. 2-3 extra fritpins. Kom igen nu. Kom igen nu snälla, han är stor nu. Nu är han huge. Nu är han riktig Huva G. Var inte så jävla kul Fredriksson. När jag får tag på dig kommer du att springa som en indisk rullare. Huge. Hur mycket är det här? Alltså 7000 i alla fall. Alltså det är helt ok. Vi fick ju tillbaka lite i alla fall. You're sitting in the membrane. Ja, kom igen nu. En till kan vi ha. Körsbär ska vi ha. Kommer ut. Ja, den är riktigt fin. PD. Jag ska i alla fall gå och köpa massa babyolja imorgon. Jag vet inte, snart hoppas jag. Först måste jag åka till Trosa och kolla på båtarna i hamnen. Det längtar jag efter, fy fan, det är så jävla fint det nu på hösten. Ner och kika teet lite bara. Skulle vi komma in i Freesmithen här igen då och leverera lite? Ja, bra Fredriksson, där avslöjade att du tycker Joel Kinnaman är snygg då. Snyggt Fredriksson, det kan säga så här, våran vänskap är skapligt på is nu då. Jag har ett repetition att tänka på. Ja, det är såna här dagar som hot potato. Jag vet inte om de har hot potato faktiskt. Nej, men de har Ragnarök, har de. Nej, Fredriksson, tänk på vad du säger nu. Fredriksson, för fan, jag vet att du är lite glad nu och lite rund av fötterna. Men du kan inte sitta och säga att en man är snygg här nu. Wild North nu. Vi kan prova Wild. Efter den här kör vi Wild North. Sen är det slut för idag. Jag kan säga så här. Idag har det inte varit en bra kasino då, om man säger så. Det har varit väldigt tung.
Kom igen nu, vi behöver den här nu. Vi behöver verkligen den här nu. Den här kan bli det som förändrar allting. Jag hoppas att spela imorgon. Imorgon kväll får hon tuta på. För imorgon jävlar ska pjäsen brinna. Vi ser vad som händer direkt. Det börjar med 5 döda spins. Det är inte sant alltså. Nej, det är inte sant. Alltså, det är så här, det är fan inte sant alltså. Vi har haft 7 döda spins. 2,50. Du, ikväll vänds inte då. Du kan aldrig vinna mot kasinot där jag har sagt åt slotsen att vara riktigt trötta. Och just nu är de fruktansvärt trötta. Så det är helt... Nu, den här. Kolla, nu kommer 200 gånger 8. Varför kom inte den när vi hade gånger 1000? Nu är de stort. Nej, nej, försök inte nu Fredriksson, för fan, försök inte. Beanboys blir det imorgon. Beanboys kommer det bli imorgon. Nej, 10k på en slav, för fan, lugna er nu gubbar, för helvete. Jag har till och med glömt att dricka upp Nocco för att jag är så jävla förbannad. Fan, vad förbannad jag är nu. Hur kan det gå så dåligt idag? Vad har jag gjort för att förtjäna det här? Och kolla här då, vart 600 spänn direkt. Nu då. Nej, nu ska jag spinna. Jag kan säga så här. 400 bett på Wild North. Det är nu vändningen kommer. Jag kanske lite överdrivet. Jag är Guds barn. Jag kan säga Fredriksson. För fan, jag kommer förbi snart. Och då är det inte med trål eller hammare. Då är det med järnspik och plugg. Nu då, snälla, snälla, bonus då, för fan, din lilla jävla kameljont jävel. Fy fan. Och så sitter han där uppe då. Det är något sånt där äckligt litet jävla lodjur som sitter och spinner på någon norsk kust. Ja, jag vet det, men det kan ju vara det. Det verkar så här. Men den senaste streamen gick inte heller speciellt bra. Men som sagt, det har ju gått för sig jävligt bra de andra veckorna. Men vi kan inte fortsätta inför lustord. Då måste vi hitta en lösning. Allt lyser med sin frånvaro. Det måste vara tekniskt fel eller något. Jag ska ringa kasinot så här. Hello, name is Krippa. Hello, Krippa. I have a question for the casino. Yeah. You know, when I play, it feels like it's technical problems all the time. Oh, how did you mean? Did you don't like the site? Can you listen to me? When I mean technical, no wins. No wins. It's Fredriksson. He's with the bonus. Nej, det är sant. Det kommer inte ens in på den här bonusen. Nu då? Nej, den här är körd. Vi kommer inte in på den här heller. Alltså, kommer man inte ens in på Wild North, då vet man ju att det är dött idag. Yeah, hello, you know, the casino have take everything from me today. How did you mean, bro? You know, they have tömt my saldo. Wildest Gambit, vad är det här? Exklusiv. Men Pyros finns inte. Fruit Party, den kan vara riktigt bra, jag håller med. Ja, 90 Fredriksson. 90 000 startar vi på idag, så det är back. Jag kan säga så här, det är riktigt jävla back idag alltså. You know, I sit here, we have to eat makaroner och falukorv. Vi provar lite highspin på den här innan. Nej Fredriksson. Men det är okej. Okay. Jag kommer ringa ett nummer imorgon och hoppas på att vi kommer få en matcheck utbetald idag. Alltså här är det. Ja, jag vet hur det är när man är high roller. Det är därför jag säger till alla att vinner du 500 000 så sparar du inte 500 000. Det kan jag säga direkt. You're singing in a map brain. Bra, kom igen nu. Vad är för fel på tvåan då? Var är tvåan dålig eller? Jaha, nu är det negativt på tvåan, man. Nej, nu kommer jag nästan ner i bonusen, man.
Ja, nu ska inte två. Okej, nu ska jag försöka säga att vi ska spela etta. Det här är det sista nu. Vinner vi inte nu så kommer ni hitta mig i något garagen. Ni är sjuka, bre. Hello, my name is Krippa. You know, I play on the casino and lose everything today. Ah, oh, nice. Yeah, you know. All from my viewers. Ja, Diddy, han älskar det där då. Vart är alla körsbär? Nej, vi kommer köpa en liten på den här då. Kolla nu när vi lurar kasinot. Kolla nu när vi blåser på fullt på kasinot och lurar dem brutalt. Kolla på den här nu. Kolla på den här nu. Ja, jag säger bara en sak. 100 lax. Nej, men 100 lax är det nu. 100, jag känner att, alltså du vet att jag nästan bara svävar förbi som en sån där pingsbågel som inte ens har landat än. Kolla här då, 3 och 4 direkt. Okej. Ja, jag såg det, KGO. Kolla den nu, det händer. Hello everyone. Yeah, it's good, good. Yeah, yeah, it's like very bad. Yeah, it's 21 kronor. Svik inte nu, svik inte. Jag vet att du kan mer, jag vet att du kan vara alla gånger. Så är jag. God kväll, Basha. Du, vi ligger 90 000 back idag. Så att du kom in på helt fel dag. Men, vi tar nya tag. Vi tar faktiskt nya tag. Jag ser ljuset någonstans. Kanske inte just nu på slotten, men... Hade han dragit 3 streck kan inte dra. Jag måste blåsa på mer än 3 streck för att göra sådär. Börja tryckt på en... Börja riktigt tryckt på här på en... Bra! Den... Ja, jag tror den skulle vara huge. Jag tänkte skrika rakt ut. Den är huge! Mycket bra. Kom igen! Kom igen, gott folk! Framme, blåbamaner! Skiva framme bara. Mycket bra, fint. 1800 kommer in. Melberg passar ut till Stefanovic som kryper in på slutet och börjar nicka bollen in mot mål och vi vet exakt vart vi är på väg. Ja, det här är inte bra alls. 3 streck i frukost, det är ju... Det går snabbt då. Var fan är maxbalantan? Det här ser inte ljust ut. Jag har fan aldrig vunnit stort på den här heller. Nu! Nej, 2-8. Alltså allvarligt, det kommer hur mycket gånger som helst. Jag tänker såhär, nu händer det. Kan vi inte få, vi bara vänt till nu då. Vi trigger snälla. Vi har ju världens chans. Kom igen nu. Vågar inte säga, du säger hej nästa gång du broder. Direkt. Nej, det är sista nu för idag. Det har gått back. Det är ju för mycket pengar backer. Det är 90 000 riksdaler. Det här ska jag förklara imorgon. Vi behöver det. Alltså, snälla nu. Smäll på så vi kan fortsätta här och ha kul. Vi åt det på fruktstunden. Idag åt vi faktiskt ett päron och ett äpple. Ja, det blir sista på madame sista nu. All in, madame. Men det finns en... Ja, det var nog inte den här slotten. Det var nog inte den här slotten jag kände på att förändringen kom på. Men det kan ju vara någon annan då. Jag fattar inte. Jag fattar inte heller. Jag spelar med bara fake pengar. Men ändå förlorar jag alla pengar jag har. Jag fattar inte. Det är möjligt. Det måste vara väldigt fel kalorier. Jalleballe, nästa gång kommer du fram och hälsar. Tjena på dig, Peptida. Hej, Tid. Hej, Tid. Tyvärr, det gick inget bra idag, älskling. Varför? Jag kan inte säga varför, men... Men det har inte gått superbra på kasinot. Mot Lion Bar. Sista för en 3 och 2 på den här då. Hoppas att 2x25 nu vänder det här. God datateknik. Fan, vad fint. Jag pluggade som jurist. Nej, jag ska ta det med Nia sen. Det kommer inte vara att vi kommer nog inte äta på i alla fall hela helgen. Men det är lugnt. Jag har hittat en gånger 5. Ja, ja. Det här kan bli något.
Ja, jag skulle kalla mig både socionom och alltså, framförallt dataingenjör, civilingenjör, väldigt duktig just på det tekniska. Fortsätter bak. Don't let me down. Every time I see your face when I'm around, I will play like my last day. I go back 90 fucking K. I miss my money. Vi kan köpa en till. I miss my money. Men kom igen då för fan. Nej. Yes, jag kan säga så här att jag har hand om Skatteverkets pengar. Det som inte tror mig kan ringa boy. Jag klarar inte kuster. Lyssna nu, jag kan säga det rakt ut. Nej. Norskar alltså. Jag klarar inte att pussa det på mungipa. Det luktar törsk och stråram. Pussa bre. Gånger fem igen, kom igen då. Du får fan lilla jävla ställ. Jag har 10 spänn. Du, den här kan bli ju. Men må icke prata det. Du kan vinna tillbaka mina 11 kaniner vi betalar in. Sen ska jag lägga alla pengar på slots. Jag måste säga så här att kasta icke skit på en dritt svensk kille på kusten du var dricker när han flyger fram och bor i nynorsk. Sen ska jag lägga alla mina pengar på slots. Du är inte ensam om att göra det. Fast det känns gud fantastiskt att investera alla pengar på kasin. Oj bror, tjena på det kör bro. Där hade varit så jävla fint med ett extra kub i mitten vet du. Men den här jävla läckerålet är katten och precis jävla påten med ett halsband runt halsen. Ingen rör Strängsnäs. Vi skyddar räven till 110. Nej. Nej, det är käpprätt och täppet. Nej, idag var faktiskt... Nej, idag måste... Jag tror faktiskt vi har nått den absolut sämsta dagen. På månader. På kasinot. Den har så jävla kallt det har varit alltså. Men det är lugnt. Nu ska jag spränga de sista här nu. Nu jävla händer grejer. 36 spänn. Nej, idag gillar det. Idag är det riktigt illa. Idag är det så jävla illa som man spyr rakt ut. Om vi inte kan spinna in en snabb liten bonus här nu på 111 riksdaler. Jag tror det är kört. Men idag, jag tror faktiskt att det är kört. Där kan jag säga, Stålehammar, där kan jag säga direkt att du depositar absolut inte efter en sån här kväll. Där kan jag säga det.